Roskar! Kom här. Och så lägger den på oss. Nej, för att jag gör det. Ja, så är det. Roskis, kom här, Matte. Du kunde fått min idag, hon var billig. Det är en blandras. Sen är det en blandras. Ja, förutom allt annat då. Ja, det var ju...
Och det märkliga är att man har sina få LPO-kort. Ja, man har bara ett ursäkt. Jag har aldrig sett att vi har fått det. Vi har sett henne på ganska många år. Och så går hon och handlar på det. Och hon blir på alla. Och hon måste väl lägga plats. Bara pizzan i bädden. Ja, det är inte nätt. Till hunden? Ja.